Flytta till Nyborg istället. Okej, ta bort. Bra. Klättra med garden igen. Klättra med garden. Okej, Joel. Klättra med garden hela tiden. Kör. Hela tiden jobbar Joel. Gå upp med garden. Inte ligga där nere, Charlie. Det är bara till hans fördel. Posta upp. Var rakt i ryggen. Inte låt honom dra ner dig. Börjar trianglar och avbar hela tiden. Han slår dig uppe, Charlie. Om du postar upp så kommer du kunna passera. Kör. Kom här. Ta ut triangeln. Där. Bra. Dra den. Bara dra. Ta ut huvudet. Dra armen nu, Joel. Upp, Anders. Kom upp. Sträck ut, Joel. Räck ut och kom upp på topp. Ta ryggen på han. Kom igen, du kan ta ryggen på han, Joel. Där, bra. Och så håll ner han nu. Bra. Håll nu. Du ska ha poäng för mountain också. Bra. Nu kan du börja gå vidare. Ja. Ta armen nu. Triangel. Ta triangel. Släpp inte triangel, Joel. Triangel. Hela vägen. Tight nu. Tryck ner hans huvud. Han står mot andra hållet, Joel. Bra. Mycket bra. Jonas blev han simmar ibland. Ja, simmar.